Ja, jag känner så här att jag hade mina förhoppningar på sin första deltävling med vissa låtar. Jag bara, oh, de kommer vara så bra. Och sen bara, alltså det är lite så att de har floppat lite här och där med stagingen. Och det kan vara tyvärr ett stort problem för mig. Man känner så att man vill ha en bra staging till en bra låt. Men Nathalie Brydolf ska framföra Fingerprints. Så vi får se vad hon har hittat på. Men vad jag såg i thumbnails så var hon glamorös drottning i snygg klänning. Ja, jag säger så här, det var väl inget större fel på den där klänningen egentligen. Hon är lite högslitsad och visar lite ben och hon har den där sleeven som kan visa lite armar, vackert rött hår, rätt snyggt. Men det enda problemet med den här sån här låten, om hon ska framföra på en större scen, det kan se väldigt tomt ut. Jag hade, alltså när man framför, jag kan ju tycka när man har sån här framför sån här powerballad, att det skadar aldrig att ha ett dansande par i bakgrunden som gör någon koreografi till låten. För det lyfter upp lite framförandet faktiskt. För att står man som solosångerska och sjunger en ballad och inte låten är intressant, då blir man såhär bara, whatever, jag går och hämtar snacks. Men om du har ett dansande par i bakgrunden, blir man såhär, ah, men vad gör de? Ah, det där tycker jag var snyggt. Alltså, låten är ju lite mellanmjölk för mig faktiskt. Jag har inget större, jag har ingenting emot låten, absolut inte, men jag vet inte. Alltså, jag måste se hela låten i helhet för att kunna bedöma den helt och hållet, men för mig känns det ganska mellanmjölk. Hon kan komma antingen först eller sist egentligen. Men vi får se. Alltså, det var stilren, staging och alltihopa, men jag saknar det här lilla extra. Ja. Men jag kanske är för hård, men jag har sett tävlingen i 20 år. Jag har sett den här tävlingen som 99, så jag känner såhär va. Alltså jag vet vad jag vill ha när jag tittar på Mellon. Jag vill ha någonting att fästa ögat på. Någonting spektakulärt. Låt oss se näst sista med Danis och se då. Ska vi se vem jag säger som är min vinnare eller något.